Jag har suttit här och studerat dig. Jag har frågat mig om jag ser det jag letar efter. Om det är möjligt att arbeta fram det jag behöver. Och jag tror att det kan gå. Därför är du här. Du har klätt upp dig. Du har sminkat dig. Inte för mycket, men du har sminkat dig. Du vill väldigt gärna ha rollen. Det är bra. Det är bra. Så länge du vet vad din uppgift går ut på. Men det där tar vi sen. Först vill jag se din emotionella spänst. När jag knäpper med fingrarna vill jag att du skrattar. Gråter. Skriker av förtvivlan. Svimmar. Kommer. Tack. Det är ganska mycket som måste skalas bort. Det där kvittrande skrattet, det måste bort. Överlag det där gälla i rösten. Och framförallt frågan i din blick. Har jag lyckats? Nej, du kan inte dölja den. Den måste bort. Förresten är det inte du som ska lyckas. Att lyckas är att göra lyckade val och du ska inte välja. Det är jag som väljer dig. Om jag väljer dig. Om jag väljer dig, väljer jag vem du är. Jag väljer ditt namn, jag väljer din ålder, jag väljer ditt arbete och jag väljer din man. Jag väljer dina tapeter och dina tavlor, jag väljer dina lakan. Jag väljer dina glasögon, du ska förresten ha glasögon. Jag väljer dina skor och din hårfärg. Jag väljer dina minnen, miner och drömmar. Du ska inte välja och du ska inte lyckas. Du ska bara släppa in mig. Du ska ge mig obegränsad tillgång till din själ. Din smärta, din förtvivlan, din extas, ditt självförakt, din längtan och din skam. Och du ska ge mig obegränsad tillgång till din kropp. Din tungspets, din fingertopp och din bröstvårta. Nej. Nej, jag ska inte röra dig. Det är det kameran som gör. Jag ser att du kan lära dig. Att mirakler kan bli möjligt. Mirakler blir möjligt när du blir mitt instrument. När du lyder mig som strängen lyder cellisten. Lika känsligt, lika blint. När jag befaller dig att slå huvudet i väggen, slår du huvudet i väggen. När jag befaller dig att klä av dig, klär du av dig. Du ifrågasätter inte, du försöker inte förstå. Du är lika omedveten om din plats i konstverket som strängen i symfonin. Nu ska du inte missförstå mig. Det är inte så att jag vill ha hela äran för mig själv. Nej, äran kan du gärna få. Du kan gärna få alla intervjuer och all beundran. Och beundran kommer du att få.
Publiken ser filmen och tror sig se dig. Det publiken inte vet... Nej. Nej, publiken kan inte ens förstå att det den egentligen ser är min blick på dig. Min blick på dig genom linsen. Linsen är ett magiskt öga. Jag kan se på dig från ett och samma ställe utan att du har en aning om ifall jag betraktar dig som en del av landskapet eller tränger in i dina ansiktsporer. Om jag studerar bildtrycket på din skjorta eller inte alls ser på dig. Linsen gör mig osynlig. Jag kan smeka dina innerlår. Smeka upp över naveln. Nypa din bröstvårta. Snusa dig i halsgropen. Pressa mig mot dina läppar. Utan att du märker någonting. Men publiken märker. Publiken känner dig. Känner värmen från din hud och fukten på dina läppar. Din kropp har klibbat fast vid kamerans sensor. Har du någonsin funderat över varför det egentligen är förbjudet att smygfilma? Jo, förstår du. För att det man har fångat på bild, det äger man. När jag väl har dig på film, då äger jag dig. Till en början äger jag dig förstås bara som ett dött avtryck, som en steldöd bildklump, en kropp för mig att kära i. Och det är precis vad jag gör. Jag kär dig i små bitar. Jag sorterar bitarna. Läm för läm, min för min. Jag begrundar min egendom. Nästan allt får jag slänga åt råttorna. Men några små köttbitar pulserar med viljan till liv. De plockar jag upp. Jag lägger dem mot varandra, lägger om dem så de ligger som de ska. Så ser jag varsamt ihop dem. Sprättar upp. Kör bort några fibrer. Syr ihop igen. Syr, sprättar, kär och syr. Tills jag ser det jag vill se. Tills jag ser dig så som jag vill se dig. Tills du lever. Tills du lever som den bild jag skänker världen. Under vårt samtal har jag sett din rädsla. Jag har sett att du har sett att jag har sett din rädsla. Och jag såg att du såg vad jag tyckte om att du var rädd. Och du fick rädslan att försvinna från din blick. Gratulerar. Rollen är din.